lite. Hej! Här står du med hela gänget. Ja. Är det supporterklubben? Ja, exakt. Det är mina fans. Daniel! Nej. Men du, kärlekstema och du, ja. det gick bra. Nej, jag ska. Ja, men det gick bra, jag är nöjd. Ja. Nej, men jag är nöjd. Alltså, vi gjorde lite fel och sådär. Men vi spelade... På danskolvet? Ja. Nej, men det såg man kanske inte. Men jag tänkte mycket på det sen. Men jag är så glad. Vi fick fyra av Tony förra veckan. Fick vi 8, så jag är supernöjd. Det är dubbla. Det är dubbla. Ja. Det är helt rätt, det är dubbla. Jag kan! Ja, du kan. Okej, men du, en till vecka i Let's Dance. Hur känns det då? Det känns skoj. Det är väldigt märklig situation att man ska dansa en hel vår. Men det är ju jättekul. Så nu blir det en vecka till med samma grejer igen. Varje dag är man här och nöter. Det låter nästan som att du börjar bli lite less. Nej, verkligen inte. Nej. Men det är lite sjukt. För jag har aldrig dedikerat mitt liv åt en sak på det sättet. Eftersom man har alltid haft olika saker. Men nu är det bara dans och det är superskoj. Ja. Och hur känner du då? Efter ikväll? Ja, men det är skithäftigt. Hon är häftig och glad. Ja, och vilken dans. Ja, men kul, tack. Bachata man. Bachata boy. Bachata baby. Den som inte har sett och inte vet vad en bachata är. Ja, det är en bra fråga. Ska vi visa det nu? Nej, det ska vi inte göra. Nej, men det är en dans, det är en väldigt nära och ganska sensuell dans från Dominikanska republiken. Åh, oh, yes. Vilken pedakunskap. Ja, yes. Ja, nej, men den är väldigt så här rytmisk, ganska lågmäld, väldigt intim. Den är mysig. Ja, den är väldigt mysig. Jag var livrädd för att i början att det skulle bli för mycket, att man ska vara dansa så nära dansen. Men nu tyckte jag att det är roligt också. Det är kul att pröva den sidan av sig, så det inte bara blir det här roliga hela tiden. Tycker jag. Ja, underbart. Ja. Vi ska få mysa vidare. Tack snälla, vi ses nästa vecka.